för sista gången ever. Alltså när att skoja. Här är Fangirls Robinson Recap. Alla blev typ helt chockade när Pontus och Denise kom tillbaka. Alltså lite väl chockade kanske. Det är inte typ magi liksom. Jag fattar inte vad det är som händer liksom. Pontus var inte jätteglad om man säger så. Alltså slappna sur Pontus. Jennifer valde Dan och Kalle åkte och han var så himla classy. Alltså jag är typ kär i han nu, på allvar. Jag är jätteglad för att komma så här långt just med er. Kul att träffa er och vi lär ses snart. På Robinson-tävlingen blir Pontus typ helt crazy. Och var den värsta stiffa fotbollspappan. Kom igen nu då! Sen kom Oscar tillbaka. Alltså han är ju lite störig, men ändå så söt ju. Han sitter ju och snackar minst lika mycket skit han själv. L-O-V-E. Pontus är inte fram emot att träffa, men jag ska ta mig ett rejält snack med honom. Och sen börjar alla fetbråka så in i. Alltså man fattar ju, för man bråkar ju typ alltid när man är på semester, men alltså lite väl fjortis, eller? Hur gammal är du? Ja, det verkar ju som att jag är betydligt äldre än vad du är. Ja, det är jävligt möjligt. Men fy fan, jag blir skittrött på sånt här. Ja, men ät din frukt, jag har pannat med det. Alla var tydligen taggade på finalen. Alltså Gunde ringde och bara, sluta sno mitt ord. Taggad, jävla taggad, taggad. Taggad, taggad. Det är klart jag taggad. Gud, vilken lång tävling. Typ lika lång som Eurovision. Mias av alla kände, tror jag. Det ska bli så fruktansvärt skönt att skita på en vanlig toalett. Alltså någon kanske borde ha sagt till Pontus att det är tv-program och inte på riktigt. Jag fångade en geckoödla som jag plockade ur magen på och sen käkade rå för jag hade inget att grilla den över. Ja. Eww! Smakade sådär. Jennifer och Dan vann Robinson och alla var skitglada, även fast visste vi var skitsura innan. Ja, folk är konstiga. Ja, men nu är det slut. Alltså det känns så fett trist att lämna er. Men vi ses igen säkert, alltså på riktigt, inte bara som man säger. Love you, hej! Hey.